att ta sig hela vägen hit till Liseberg. Men i år, med en ny låt, så gick det hela vägen. Nu ska vi få träffa en kille som har haft musikkarriär i sitt hemland, Filippinerna. Men nu satsar han på Sverige. Bidrag nummer 7. Vladimir Matinin med låten Bright Light. Hallå, det är Vladimir. Hej, det här är Annika Jankell från radion. Hej, Annika Jankell. Hej, hej. Jag ska berätta en hemlis. Du har gått vidare till final. Oj, shit. Oh, tack så mycket. Oj, vad roligt. Tack så jättemycket. Hur känns det? Du vet, vad är det otroligt? Jag pratar med dig. Det jag pratar med dig en kväll. Ja, det är väldigt roligt faktiskt. Hej, jag heter Vladimir Matili och jag jobbar som trubadur och pluggar till undersköterska. Det första instrumentet jag lärde mig att spela är det här. En gitarr. Och jag har sedan flera år skrivit egen musik. Jag gjorde faktiskt en låt som blev en hit i mitt hemland, Filippinerna. Och nu hoppas jag på att få lyckas i Sverige. Vladimir har själv skrivit låten Bright Light som handlar om en person som försöker bli en bättre människa men har en omgivning runt sig som tvivlar på den förändringen. Plats på scen, mina damer och herrar, Vladimir Matinin! Thank you.
Alltså. Till 722.50. Skriv STN, mellanslag, låt 7. Musiken är själens tanke.